Har du problem med möglig inredning i din bil, det kanske luktar illa eller så har du till och med rost på golvmattan. Det kommer jag att avslöja hur jag har fått bort på mitt projekt. Mitt renoveringsobjekt, min Camaro från 1968 som jag köpte för ett halvår sedan, hade stått under presenning i flera år. Och stått ute dessutom, vilket gjorde att det mesta hade möglat och blivit dåligt i inredningen, golvmatta och bagagerum. I bagagerummet hade det dessutom läckt in vatten så det stod ungefär 2 decimeter. Vilket gjorde att golvet hade rostat och den original plastmatta som fanns där hade blivit väldigt rostig på undersidan. Jag försökte med många olika medel och tester. Och till slut hittade jag en lösning som jag kommer avslöja i slutet på det här avsnittet, så häng kvar. Som man kan se på inredningen så är den väldigt mycket angripen av både smuts och mögel. Så att det första jag får göra efter att ha plockat ut framstolar och baksäte är att rengöra med en mjuk svamp och vanligt diskmedel för att få bort det första lagret. Därefter så spolar jag av med vanligt vatten och torkar sedan av så att det blir riktigt torrt inför nästa process. Och man kan redan nu se hur rent det blir jämfört med hur det har sett ut tidigare. Men än är det inte färdigt, det finns några steg kvar. Nästa steg är att jag använder en ångpistol så att jag tar bort ytterligare smuts djupt ner i porerna. Och jag får även bort kanske en del av bakterierna som finns och kan orsaka illalukt. Därefter så försöker jag smörja upp och färga in det lite grann för den har tappat en del av sin svarta färg. Det finns ett antal olika kemikalier i butikerna så det är bara att välja det du tycker passar bäst. Till min är det svart inredning så att jag köpte med färgpigment i svart också. Så att jag får upp lysten och får plasten mjukare. För det är så att på första generationerna så är det plastinredning. När jag fått upp lysten på sätena så är det dags att vända på dem och ta ett huvud med underredet. Jag lossar alla metalldelar jag kan ta loss. Och som du kanske har sett i ett av mina tidigare avsnitt så har jag då gjort en zinkbehandling och även lagt på lite färg där det behövdes. Underredets fjädrar och metalldelar som är lite mindre och inte går att ta loss. Där har jag använt en rostätare som jag penslar på. Hade jag bytt inredning hade jag även doppat hela metallunderredet i en saltsyralösning för att få bort all rost på ett effektivt sätt. Efter allt arbete så är det bara att njuta av resultatet. Det ser ut som någorlunda nytt. Efter stolarna så var det dags för mattan på golvet. Som man kan se så har den blivit väldigt fälld av solljus under alla 57 åren. Samma sak här som med stolarna. Jag börjar med att rengöra grundligt med diskmedel, skrubba mattan ordentligt. Innan har jag dammsugit den och sett till att få bort allt löst smuts. När jag sedan har torkat mattan så använder jag något som heter Colomatic och är just en färg för mattor. Det finns olika färger och till min ska det vara svart. Så att därför har jag då köpt ett antal, jag tror det var 3 stycken sprayburkar. Så jag sedan sprayar med tunna lager över hela mattan och speciellt fyller i där det har varit fällt. Låter torka mellan varje lager och lägger sedan på nytt. Sakta men säkert så kommer den gamla färgen tillbaka och det ser så småningom ut som en ny matta. Och här ser vi resultatet på mattan som är behandlad till vänster och den obehandlade delen. Efter mattans tur så var det dags att gå på bagagerumsmattan som är plast. Den var väldigt rostangripen under till på grund av golvet som hade rostat och väldigt svårt att få bort. Jag började med milda kemikalier först. Jag använde till exempel Red 7 som är en oxidlösare och löser flygrost. Den hjälpte en del
Jag spädde ut och duschade med en sprayflaska och gnuggade under lång tid och den blir då rödfärgad när den reagerar mot rost. Jag fick bort mycket med kemikalierna men fortfarande var det väldigt mycket rost kvar på mattan som vägrade att ge med sig. Men jag blev aldrig nöjd med resultatet. Det fanns fortfarande kvar alldeles för mycket rost. Så det var då jag kom på att plast blir inte löst av saltsyra. Men det blir däremot rost och järn. Jag valde då att använda saltsyra. Man får ju vara väldigt försiktig med saltsyra, det fräter på huden och på allt annat det kommer i kontakt med. Så du måste ha skyddsutrustning, plasthandskar, en plastbalja att lägga sakerna i kanske och inte till något järn. Och givetvis får du tänka på att du ska vara utomhus och inte ha något under som kan ta skada av saltsyran. Det är ju väldigt frätande som du vet. När du har använt tillräckligt med saltsyra så måste du neutralisera det. Det gör du genom att blanda 5 matskedar natriumkarbonat per liter vatten. Du använder till exempel blästersoda, men tänk på att inte använda bakpulver utan det måste vara natriumbikarbonat. Som du kan se så blev resultatet väldigt bra efter mycket arbete, många timmar gick åt. Börja med mildare kemikalier innan du ger dig på de grövre som saltsyran som jag använde i slutet. Tycker du det här avsnittet var bra får du gärna gilla. Vill du se fler avsnitt så prenumerera gärna. Och har du frågor eller funderingar eller kanske har egna erfarenheter och tips och tricks så kommentera så andra kan ta del av dina kunskaper. Tack och hej för denna gång. Ha det så bra!